Vi kan alltså snart lägga den här bolagsstämman och verksamhetsåret bakom oss och se tillbaka på ett spännande och roligt år. Spännande så tillvida att vi har lyckats introducera en rad nya tjänster på marknaden. Och roligt så tillvida att vi inte bara kunnat se intäkterna öka utan också se sänkta kostnader. Och vi kan nu rikta all kraft framåt.